Ja, välkomna tillbaka till dialogscenen. Nu är det jag, Pernilla, här som har äran att få presentera Johan Hagman. Tackar, tackar. Det är ju en person som många av oss tror nästan att vi känner. För att vi ser dig på nätet, på Facebook, varje dag faktiskt. Eller? Nej, så är det kanske inte riktigt. Men beskriv dig själv lite. Ja, jag har en liten privatklinik tillsammans med min fru i Varberg. Mm. Vi har haft i 8 år nu och inom praktiktjänst och trivs väldigt, väldigt bra där. Och där gör vi vanlig alla typer av tandvård. Mm. Från den enklaste fyllningen till det svåraste implantatet. Ja, jag ska vrida på den här lite tror jag. Sådär. Ja, ja. Okay. Hörs det bättre? Ja. Ja, så där har vi, trivs vi väldigt bra. Ja. Mm. Det som du egentligen, alltså det, vi har ju, alltså, Johan, det är många här som kanske som följer hans, är vän med dig på Facebook. Ja. Och i din Facebookgrupp. Och det är ju därför vi har förstått att Johan, du är en hejare på kompositteknik. Och det är ju därför vi har bjudit in dig hit till riksstämman i år och föreläsa om modern kompositteknik. Och det var ett föredrag du höll igår och du kommer också hålla det idag igen. Ja, stämmer bra. Ja, vilken sal är det? Du kan göra lite A6, reklam för det här nu. A6 tror jag att det var idag. A6. Kvart över ett. Ja, men ni är välkomna. Och kvart titta. Över ett. Då är ni välkomna att lyssna på modern kompositteknik. Ja, precis. Hur bra är egentligen moderna kompositer idag, tycker du? Är det något du saknar i materialet? Jo, men det, är ju, det här är något, en fråga som jag ofta får. Liksom. Och jag menar på att vi kompositerna vi har idag har inte förändrats nämnvärt på 30 år. Det är det så? Det kommer samma. Ju nya material varje vecka. Ja, precis. Och då hävdar ju naturligtvis tillverkarna att det är något helt revolutionerande varje gång det kommer en ny komposit. Men så är det ju inte. Utan det kan vara små förändringar i färger eller i hur hanterbarheten är eller så vidare. Men i stort sett så Z250 står sig fortfarande alldeles strålande som en fyllningsmaterial. Och den stora förändringen är väl egentligen bulkfyllnadskompositer. Där har det ju förändrat mycket genom att man kan härda djupare lager av komposit. Så det är väl egentligen den enda stora förändringen på 30 år. Utan att riskera en ofördelaktig krympning då? Ja, de har ju komponenter, lite fjädrande molekyler i sig som gör att de krymper inte lika kraftigt som de gamla kompositerna gjorde. Mm. Och så är de då lite mer transparenta så att ljuset tränger längre ner i fyllningen. Mm. Andra fotoinitiatorer som gör att kompositen kan härda djupare. Ja. Mm. Jag tänker på det här med, jag hörde ditt föredrag igår och tack för det, det var väldigt, väldigt bra. Du beskriver ju en lite ny, för mig då, jag är ju protetiker sedan länge, du beskriver en lite ny matrisläggningsmetod. Ja, det som är kanske lite... vore lite roligt att nämna för oss lite tandläkarnördar här. Ja, vad vi pratade om igår och idag då är en teknik som vi kallar för BioClear-metoden. Och det är ju då att vi har transparenta sektionsmatriser egentligen. Aha. Och till följd av att vi har transparenta matriser så kan vi härda mycket djupare. För vi kan härda igenom matrisen. En metallmatris går inte att härda igenom, nej, vilket gör att vi kan härda på djupet bukalt och lingalt ifrån. Och det gör att vi kan härda större kompositer och designa kaviteten på ett annat sätt, på ett mer fördelaktigt sätt, så att fyllningen och tanden tillsammans blir starkare. Ja. Och du var lite provocerande i din föreläsning och sa att Nyströms matrisband och matrissystem, det använder du nästan aldrig. Det var någon enstaka tand utan kontakt, eller hur sa du? Ja, alltså om du gör en distal fyllning på en översäcks 7 där det inte finns en 8, då kan det finnas utrymme för en Nyströmsmatris. Ja. Men om den då är mindre än 4 mm djup, är den mer än 4 mm djup så måste du då använda en transparent matris. Jag tänkte på det att inhämta ny och modern kunskap. Det är inte helt lätt alla gånger. Man blir lite fast i sina spår. Man jobbar på sin klinik och man, ja, ni vet, man trallar på. Vad är din, vad ja, hämtar alltså, du kunskap, ja, vad som har hänt och som gjort att jag sitter här idag kommer egentligen av att Facebook
och det fanns grupper på Facebook för länge sedan som gjorde att man kunde, att det är skickliga tandläkare från alla världens hörn lägger ut hur de jobbar och visar fall steg för steg hur de tillverkar nya tänder eller implantat eller vad som helst, och där kan man lära sig jättemycket och få inspiration. Flika in där. Hur vet man att de är skickliga? Alltså hur värderar man kunskapen? Ja, det om man tar den från Facebook. Man kan inte bara ta vem som helst på Facebook och tycka så ska jag också göra. Nej, utan man får ju värdera det utifrån följare och så vidare, vad de gör för typ av tandvård. Det märker man ganska tydligt. Hur en tandläkare, till exempel, kan man se på kofferdamläggningen ganska tydligt hur skicklig en tandläkare är. Kan man fota och lägga kofferdam på ett riktigt skickligt sätt, då är man en väldigt noggrann tandläkare. Det kan man inte bara göra. Man kan inte skjuta från höften med de bitarna. Men sociala medier menar du är alltså en... Ja, en inkörsport skulle jag vilja säga. Man ska inte lära sig saker på Facebook, men man kan få inspiration för att lära sig mer på riktigt sen. Och det är det som är viktigt. Man ska inte bara kopiera dem som man ser på Facebook. Det är inte så det funkar, utan Nej. Man får ju naturligtvis åka och träffa de här tandläkarna och gå kurser och lära sig på det sättet. Mm. Så att, men man kan upptäcka genier runt om i världen. Ja. Det är lätt att tro att vi i Sverige är väldigt långt framme vad det gäller tandvården. Och det är vi på många sätt. Mm. Men vi är ju inte världsklass på nästan någonting. Och det är lite läskigt. Det finns väldigt många skickliga tandläkare runt om i världen. Väldigt många. Ja, såklart det gör. Det finns skickliga tandläkare. Men då är det ju så här hur man... Jag är ändå lite inne på det här med hur man liksom ska värdera en ny metod som man då lär sig. När vågar man ta till sig den nya metoden? Man brukar ju vilja ha kliniska långtidsuppföljningar och stödja sig på för att kunna rekommendera den här till tandvården att använda sig av den här behandlingsmetoden. Det finns ju väldigt mycket forskning på olika saker, men det finns ju väldigt lite klinisk relevant forskning inom kompositteknik till exempel. Och då menar du det tekniska handhavandet av materialet? Ja, för det är ju väldigt svårt att forska på det till att börja med. Ja. Så det finns egentligen ingen vetenskaplig exakt metod för hur man ska göra. Det finns liksom ingen guldstandard för så här ska man göra, utan det förändras beroende på vem som skriver artikeln, hur de gör sina fyllningar och så vidare. Det enda man kan göra är logiskt tänkande. Logiken trumfar ju egentligen vetenskapen. Det är det gamla skämtet om fallskärmshoppning. Liksom om du har det går inte att göra en vetenskaplig studie om fallskärmar fungerar eller inte. Typ. Ja, du tänker vi bara utgår från att de fungerar. Liksom. Alltså, alternativ, vi kan inte prova det. Nej. Och det är samma. Nej, det heter ju vetenskap och beprövad erfarenhet. Precis, det är ju det vi arbetar utefter. Så är det. Du sa att du kom i kontakt med kollegor på Facebook. Och sen så har ju du har ju en Facebookgrupp. Men du har ju också, det finns ju också en annan stor... Du är ju Europarepresentant för en av världens största. Jag är inte Europarepresentant längre. Det var så att jag började... Jag blev utsedd till Europarepresentant från början. Berätta lite, hur hände det? Jo, det var då att jag hade blivit upptäckt av lite grann så där på Facebookgrupper. Från början var det en grupp i Italien som heter Biclear Matrix Italia, och det jag la ut lite fall och visade hur jag jobbar. Och då ledde det... Du upptäckte? Ja, det blev upptäckt. Upptäckte, ja. Ja. Och då ledde det till att en kille i Australien tyckte att jag verkade vettig, och så startade han en grupp som heter RIPE, Restorative Implant Practice Full Protocol. Okej. Ja, och det är en grupp som har ganska många... 72 000 tandläkare. 72 000 tandläkare, ja det är då, ju jättetandläkare. Ja, då var det en grupp av australienska tandläkare som startade den gruppen. Men då insåg de ju ganska snart att man behöver moderera stora grupper på Facebook för att det inte ska spåra ur och att folk ska sköta sig och så vidare. Och då behövde de någon som var vaken när de sov i Australien. Ja. Och då kontaktade de mig och frågade, kan inte du sköta din tidszon med detta? Så att säga. Men då var vi bara fem stycken i gruppen. Så det var inte så svårt. Nej. Första veckan där så gick det ganska bra. Men ganska snart så växte explosionsartat. Så när vi hade 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, då blev det ju mer jobb än jag klarade av. Så att nu är vi nog en 4-5 stycken i Europa som jobbar med det. Och det är
fem. Hur stor del är det av din arbetsdag? Nej, det är inte alls det. Det har varit tidigare. Sitta i din telefon så här, Johan. Tidigare var det ju det. Tidigare satt jag mycket på kvällarna med det. Men nu är vi sammanlagt 23 eller 25 stycken som modererar gruppen. Ja. Och då är det ju arbetsbördan för var och en av oss är inte jättestor. Ja. Så att, nej, det gör man ju på fritiden så att säga. Mm. Ja. Ja, jag tycker det är i alla fall väldigt spännande att se hur liksom, sociala medier faktiskt interagerar med oss även i utbildningssammanhang nu. Som vi kanske inte riktigt har tagit höjd, eller vi är inte riktigt beredda. Nej, men alltså, om man är intresserad av det man håller på med och vill lära sig mer, då är man ju alltså, vetgirigheten. Att bara vända på varje steg, vad är det här? Vad kan vi lära oss här? Ja. Vad kan vi lära oss här? Det här är spännande. Det här det funkar inte riktigt bra detta. Det här måste finnas ett bättre sätt. Och försöka hitta ett bättre sätt hela tiden. Så att, men det som du beskriver nu, det känns som det är din drivkraft i din kliniska utveckling av er verksamhet hemma på prackan. Liksom. Ja, precis. Och jag menar att jag tror aldrig jag har varit riktigt nöjd med någonting jag har gjort, utan jag vill alltid göra det nästa lite bättre. Det är någonting vi kan göra bättre. Och det vill jag slå ett slag för, att klinisk fotografering, att fotografera allting man gör i detalj. Alltså varje steg man gör, för att riktigt kunna utvärdera och se. För att det går inte att uppfatta i realtid i munnen egentligen hur det ser ut. Hur bra eller dåligt det blev. Nej, så steg för steg. Hur satte du den matrisen? Satt den matrisen optimalt? Det är jättesvårt att se i live på patienten. Men tar du ett foto och förstorar upp det så kan du se. Nej, den kunde suttit lite bättre där i den cervikala anslutningen där nere. Och det är jätteviktigt. Ja, det är ett verkligt bra. Det håller jag verkligen med dig om, att klinisk fotografering är en väldigt smart sak att ha vad det gäller klinisk utveckling. Och utvärdera då också om man ser och den här fyllningen gick sönder efter 7 år. Hur gjorde vi den egentligen? Ja. Det räcker inte med en journalanteckning att jag har gjort en fyllning med det materialet. Och det skriver jag om man inte ofta fick en kil man använt i journalen. Det står ju inte oftast. Nej, det brukar inte så. Så vad var det egentligen som kunde gjort bättre med den här fyllningen? Ja. Vi kan inte bara säga att materialet var dåligt. Det kanske inte var det, utan det kanske var min teknik som var dålig. Ja. Och om jag inte då har fotat och dokumenterat min teknik så har jag ingen aning om vad det var som jag kunde ha gjort bättre för att den skulle hålla längre. Så att nej, klinisk fotografering för att utvärdera sitt eget arbete. Väldigt, väldigt bra. Och då hamnar man till slut i en situation där man har samlat på sig en väldig massa foton på väldigt mycket jobb man har gjort. Mm. Och då helt plötsligt så har man någonting att och dela med sig dela av. Med sig av ja, precis. Ja. Och det är det jag har hamnat nu då, att jag kan dela med mig. Att du har hamnat där. Det var lite ödmjukt sagt, tycker jag. Nej, så att det är det jag har ett väldigt stort bibliotek av fall och hur vi har löst olika situationer och vad som har funkat och vad som inte har funkat. Ja. Mm. Ja, det var roligt att lära känna dig lite mer faktiskt live här. Vi har ju känt dig på nätet eller på Facebook så länge. Men en sista sak som jag sagt är att om det finns... Jag var ju lyssnade på ditt föredrag igår och alla de här kliniska momenten i att när man ska göra en kompositfilm med en posteriorti i bettet så är det ju väldigt många kliniska moment som du beskrev i detalj. Vilket är det viktigaste av dem? Vad är liksom nyckeln? Alltså det som man inte får misslyckas med i det. Det finns inte en enskild sak som jag har. Men det vi pratade om igår med biofilmen, alltså att man gör rent tanden innan man klistrar. Att klistra till en smutsig tand, då klistrar man ju egentligen till plack och beläggningar på tanden. Ja. Och det är inte bra. Det tror jag vi alla kan vara. Det kan inte ens vara kontroversiellt. Utan att göra rent tanden riktigt, riktigt noga. Oavsett om du ska sätta fast en krona eller om du ska sätta fast en kompositfyllning. Att tanden är riktigt, riktigt ren, det är väldigt viktigt. Och då beskriver du att du inte putsar tanden med någon putspasta utan du använder ju en blästrar. Ja, precis. Vi blästrar tanden med aluminiumtrihydroxid för att göra den riktigt. Det var något nytt för många av oss som lyssnade det här momentet så att säga. Ja, precis. Ja, jag tyckte inte heller det var kontroversiellt just att göra tanden rent, Johan. Jag lovar. Ja, nej, bra. Men jätteroligt att lära känna dig. Tack så jättemycket för att du kom hit. Lycka till med föredraget idag. Tack ska du ha. Välkomna. 13:15. A6.